De etablerade medierna drar sig tillbaka från den öppna samhällsdebatten och vägrar att kännas vid någon form av partiskhet i sin politiska rapportering. Varför retirerar de etablerade medierna? Hur ser förtroendet för dessa medier egentligen ut? Och vad händer med ett samhälle vars medier kräver kontroll över den demokratiska debatten? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om mediernas reträtt. Jag har inte de etablerade mediernas maktposition och min principfasta filmproduktion är därför helt beroende av ditt frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett jättestort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan fortsätta att nyansera den svenska samhällsdebatten. För idag talar jag om retorik, rapportering och reträtt. Häng med! År 1440 uppfann Johannes Gutenberg tryckpressen och revolutionerade därmed senmedeltidens kommunikationslandskap. Där professionella skrivare tidigare hade kunnat producera 1 eller 2 handskrivna boksidor per dag kunde Gutenberg med hjälp av blytyper och färg ensam trycka över 3000 sidor dagligen. Som konsekvens ökade både läsandet och skrivandet explosionsartat i hela västvärlden och mängder av politiska pamfletter började cirkulera i Europas storstäder. Dessa folkliga och spretiga appeller kritiserade ofta både kungligheter och kyrkans företrädare, vilket ledde till att dessa kom att motarbeta tryckpressen som en farlig källa till samhällsomstörtande desinformation. Ny kommunikationsteknologi har alltid utmanat existerande maktstrukturer, och i dagens samhälle är det de etablerade medierna som förlorar makt till digitala plattformar och enskilda individer. Ett konkret exempel på detta är det amerikanska presidentvalet, där nya personcentrerade plattformar som The Joe Rogan Experience och Tucker Carlson drog enorm publik som sannolikt påverkade valutgången mer än vad de etablerade medierna gjorde. Samtidigt ägnade sig många etablerade medier åt en extremvinklad form av kampanjjournalistik där valet utmålades stå mellan antingen frihet eller totalitär fascistdiktatur. We on this side of the TV screen have said all we can. We've laid out the stakes in this crucial election, where one side stands for freedom while the other meets the textbook definition of fascism, namely a far-right dictatorial regime like Hitler's Germany or Franco's Spain or Mussolini's Italy, but also white-ruled South Africa before Mandela and the black majority took control, or Vladimir Putin's Russia, Viktor Orban's Hungary, or Nicolas Maduro in Venezuela today. På liknande sätt har många av Sveriges etablerade medier bedrivit hårdprofilerad så kallad agendasättande journalistik, vilken framställt presidentvalet som ett val just mellan frihet eller fascism. Fascismen är tillbaka, mycket talar för fascism, anses vara fascist, förvandlas till fascistdiktatur, fascismens guldålder, Trump-fascismen, statskupp, diktator. Privata medier har naturligtvis all rätt att profilera sig som de själva vill, men att konsekvent tillämpa hårdvinklade perspektiv på detta sätt får oundvikliga konsekvenser för dessa mediers långsiktiga trovärdighet. Detta illustrerades med all önskvärd tydlighet när influeraren Damon Imani konfronterade panelen i det vänsterlutande programmet The View med deras egen extrema retorik. I saw mailmen, people with their kids. I saw people living their lives, and that's what we have to do. Well, Whoopi, at least for the past 4 years,
every single one of you on this show, including your friends in the mainstream media, you told Americans that Trump is like Hitler. You compared his supporters to Nazis. You called him a fascist, a racist, a dictator. And now that he is elected, you're telling me that Americans are going on with their lives? Like, why are you even sitting here, Joy? You said if elected, Trump will put you and Whoopi in jail for being comedians. Unfunny comedians, I should add. Maybe that should be a crime. I don't know. But all of you are sitting here and you are just fine. And that should not be the case if you really believed what you said about Trump. I don't understand. Även CNN-profilen Scott Jennings uttryckte i veckan samma typ av kritik mot den amerikanska vänsterns alarmistiska valretorik. I did not expect Hitler to get so many meeting requests, first from Joe Biden, now from Mika and Joe. It's amazing that literal Hitler is getting all these meeting requests, and what it tells me, Professor, is that all the rhetoric that came from the left, from the Democrats, from the White House, from Kamala Harris and everyone else before the election, all of the rhetoric, the fascism, the Hitler, the Nazi rally at him, it was all a bunch of BS. Det borde inte vara kontroversiellt att påpeka att många etablerade medier har använt denna typ av extremt polariserande retorik och att deras trovärdighet kommer att påverkas negativt om fascistdiktaturen de varnat för inte uppenbarar sig nu. När jag själv påpekade detta uppenbara faktum i en debatttext möttes jag dock av lika överraskande som talande kritik. Till exempel valde TV4 att illustrera de etablerade mediernas nyanserade rapportering med en panel där samtliga deltagare tyckte att de etablerade mediernas rapportering var just nyanserad. Bland annat debattören Henrik Jönsson som sa att svenska mediekonsumenter de har inte förberetts av etablerade medier på att det finns helt normala människor som röstar republikanskt. För att understryka denna nyansering valde journalisten Lennart Ekdal att beskriva Trump som en bizarr figur som lämnat alla demokratiska spelregler bakom sig och därför inte kan behandlas som andra människor. Det har ju talats väldigt mycket om att det var en obalanserad bild som gavs mellan partierna och mellan presidentkandidaterna. Och då menar jag att Trump diskvalificerar sig ju helt från att bli behandlad som alla andra, eftersom han är en bizarr figur som har lämnat alla demokratiska spelregler bakom sig. Debattören Dana Porkumeja menade att de etablerade mediernas rapportering visst var nyanserad, men att valresultatet kan framstå lite obegripligt eftersom vi svenskar ju har det så bra. Jag håller inte med Henrik Jönsson om att det har varit en obalanserad medierapportering. Sen är det en annan fråga att många svenskar inte kan föreställa sig att någon som Trump kan vinna ett demokratiskt val och bli världens mäktigaste man. Men det har ju att göra med vad vi är vana vid här i Sverige och hur högt vi värderar sociala frågor och hur bra vi har det. Journalisten James Savage avslutade med att de etablerade mediernas rapportering visst var nyanserad och att de till och med varit extremt angelägna om att försöka förstå de obegripliga republikanska väljarna. Och jag tycker inte att medierapportering har varit så obalanserat heller. Jag tror att tvärtom att många medier har varit väldigt angelägna om att försöka hitta Trump-väljare och förstå vad det är som gör att de röstar på det sättet de gör. Låt mig här understryka att jag alltså inte har några problem med att ta emot kritik. Men nog är det en smula överraskande att ingen på TV4 uppfattade komiken i att låta 3 mediepersoner som tycker exakt samma sak diskutera precis hur nyanserade de är och att jag själv inte ens får ge en kommentar trots att det var min text de kritiserade. En motsvarande situation uppstod när jag debatterade samma text med Dagens Nyheter-skribenten Susanne Nyström i Sveriges Radios Studio 1. Ja, svenska tittare, läsare förstår inte Trump-väljarna. Medierna har inte speglat det här valet på rätt sätt. Håller du med om det här?
Nej, det gör jag absolut inte. Jag menar att svenska medier har gett en väldigt rättvis bild av Trumps väljare. Trump är dömd för flera grova brott och det pågår flera rättsprocesser mot honom som bland annat har med valet 2020 att göra och att han inte accepterade förlusten där. Och det är ju det ena, att man måste beskriva det här och man behöver beskriva Trumps retorik och så vidare. Henrik Jönsson, till sist. Är det så att du också ägnar dig åt det som du anklagar då gamla medier för att ägna sig åt, att plocka bara vissa detaljer ur ett stort sammanhang? För att vara rättvis så ska det sägas att detta är ett kort sammandrag av en längre debatt och att Nyström och programledarna delvis försvarade en annan position än den jag kritiserade. Men den övergripande argumentationen är korrekt representerad. Nyström menar att de etablerade medierna är nyanserade och att Dagens Nyheters hårda språkbruk är befogat. Medan jag vidhåller att fascistretoriken är överdriven och innebär ett trovärdighetsproblem för de etablerade medierna. Jag ställer mig ju frågan, var tar man som medium med trovärdighet vägen? Efter att man har sålt in hela det här valet som att antingen röstar ni på Harris eller också går den amerikanska demokratin under och ersätts med en fascistoid totalitär diktatur. Jag menar, det har varit så extremt hyperbolpolariserande retorik kring det här valet att jag kan inte se, om det nu inte blir en fascistdiktatur av USA, vad ska MSNBC och CNN och DN och flera av de här medierna göra för att rädda sin trovärdighet? Även de mediala reaktionerna på denna debatt var talande, eftersom Aftonbladets kulturchef Karin Pettersson upplevde att jag blev helt avklädd och den före detta TT-journalisten Ove Nilsson menade att jag bara tar upp det som passar mitt narrativ. Nu är det så att min uppfostran förbjuder mig från att kommentera på damers striptease-fantasier, men av kritiken att döma så förstår dessa personer varken vad det är jag gör eller vad min kritik går ut på. Och detta är symptomatiskt för de etablerade mediernas oförmåga att förstå sin samtid. Mina videokrönikor har nämligen alltid varit öppet deklarerat tesdrivande opinionsmaterial och kan i princip liknas vid audiovisuella ledartexter, varken mer eller mindre. Det är dock en smula överraskande att ingen av dessa företrädare för de etablerade medierna idkar ens en millimeter självkritik rörande vad som faktiskt är en väldokumenterad ideologisk slagsida i valrapporteringen. Enligt analysföretaget Gallup slår amerikanernas förtroende för media sedan flera år tillbaka bottenrekord, och förtroendet för både tidningar och TV är ständigt fallande. Bryter man ner dessa siffror baserat på partisympatier kvarstår trenden, men vänsterväljarnas förtroende sköt i höjden under valrörelsen 2016. Denna trend speglas även i Financial Times statistik, där de tidigare centristiska demokraterna under 2010-talet gjorde extrema vänstersvängar i fråga efter fråga. Detta speglas även genom att användningen av identitetspolitiska signalord som strukturell rasism, förtryck och vitt privilegium exploderade i vänstermedier under samma tid. Den brittiska tidningen The Telegraph beskriver denna situation med följande ord. I detta klimat stod etablerade medier som CBS, NBC, ABC, PBS och CNN inför ett svårt val. De sålde alla in sig själva som centristiska och politiskt neutrala. Men vad valrörelsen avslöjade var att kejsaren spatserade ner för gatan och låtsades vara iklädd kläder av neutralitet. Vad allmänheten såg var med brutal tydlighet en utbredd politisk partiskhet. Faktum är att 78% av all rapportering om Kamala Harris var positiv i dessa medier, medan rapporteringen om Trump var 85% negativ. Man bör vara försiktig med att tillämpa utländsk statistik på svenska förutsättningar, men man kan inte heller förneka de kulturella parallellerna, samt
det är ett faktum att svensk mediemarknad faktiskt är avsevärt mer homogen än den amerikanska. The media is very biased against Trump, so that's what people believe. And in Europe, I've noticed that, the only American channel that's really available is CNN, which is well known to be highly biased against Trump. So in the US, we balance that with Fox News and Newsmax, essentially, which takes the opposite side. Both are biased, but at least you get sort of two sides of the same story. And it's just this bombardment with media misinformation. Istället för att arbeta mot en större åsiktsmångfald väljer således nu allt fler av Sveriges etablerade medier att isolera sig själva från det demokratiska samtal man inte längre kan dominera. Den 27 oktober år 2022 förvärvade entreprenören Elon Musk Twitter med motiveringen att tillhandahålla en nätplattform med oinskränkt yttrandefrihet. My strong intuitive sense is that having a public platform that is maximally trusted and broadly inclusive is extremely important to the future of civilization. But you've described yourself. I don't care about the economics at all. Svenska journalister beskrev omedelbart denna utveckling som en seger för hatet och uttryckte mycket stor oro för demokratins framtid. Igår kväll blev det klart. Mångmiljardären Elon Musk köper ut Twitter från börsen. Men det finns de som oroar sig för det inflytande som Musk nu kommer få. Elon Musk har en ganska libertariansk syn på yttrandefrihet. Att alla möjligheter att uttrycka sig är lika mycket värda. Det är svårt att tänka sig att det går att driva en plattform på det sättet idag. Total frihet på internet är en utopi. Människan är alldeles för galen ibland. Det finns även särintressen, politiska intressen och en massa möjligheter över att manipulera samtalen. Exakt samma människor som nyss hade försvarat Twitters selektiva högerdeplattformeringar med hänvisning till att privata företag måste få fatta självständiga beslut om vad de vill ha på sina plattformar uttryckte nu istället plötsligt mycket stor oro över risken för politisk styrning av Twitter. If you own all of Twitter or Facebook or what have you, you don't have to explain yourself. You don't even have to be transparent. You could secretly ban one party's candidate. You could just secretly turn down the reach of their stuff and turn up the reach of something else, and the rest of us might not even find out about it till after the election. Kort därefter redovisade Musk omfattande bevis på att Twitters tidigare ledning systematiskt hade ägnat sig åt just denna typ av dold politisk styrning för att dämpa republikanska budskap. It has been almost 1 year since the first bombshell Twitter files. Looking back now, and my questions are for Mr. Taibbi and Mr. Schellenberger, what was the most alarming thing that you came across during your review of internal Twitter documents? I think the most alarming thing that we saw was the regular stream, organized stream of communication between the FBI, the Department of Homeland Security, and the largest tech companies in the country. They had an organized system for flagging content, not occasionally, but in enormous numbers, involving spreadsheets of accounts that ran to the hundreds and thousands. These content moderators at social media platforms like Twitter wield an enormous amount of power in terms of determining not only what Americans can say, but also what Americans can see. Do you believe, Mr. Taibbi and Mr. Schellenberg, that it's appropriate for unelected bureaucrats or these tech companies to collude to influence what Americans can say or read? Absolutely not. And, I wanted to stress again that all this was happening secretively with the blessing of the Department of Homeland Security, with them sending things to, this is from the EIP at Stanford to Twitter and Facebook saying, we repeat our recommendations that this account be suspended. We recommend labeling all instances of this article. We recommend that you flag as false this. All these demands being made secretly without any public review. Man får konstatera att de etablerade medierna gjorde ett mycket gediget arbete för att ignorera alla dessa avslöjanden.
Istället visade man påtaglig stridslystenhet och angrep plattformens legitimitet med identitetspolitik. Elon Musk lives in a world in which the only kind of free speech is white men feeling free to say whatever the hell they want. On Twitter, it is predominantly straight white men. So when Elon Musk says, wow, this is about free speech, it seems to me that it's about free speech of straight white men. Do you trust Elon Musk to make Twitter better for women? No, I don't trust Elon Musk to make Twitter better for women at all. När dessa identitetspolitiska svepskäl för styrning av Twitters innehåll fallerade tog tongivande vänsterpolitiker både i USA och Europa slutligen bladet från munnen och krävde direkt politisk kontroll över plattformen. If the platforms, whether it's Facebook or Twitter X or Instagram or TikTok, whatever they are, if they don't moderate and monitor the content, we lose total control. You can't say that you have one rule for Facebook and you have a different rule for Twitter. The same rule has to apply, which is that there has to be a responsibility that is placed on these social media sites to understand their power. They are directly speaking to millions and millions of people without any level of oversight or regulation, and that has to stop. L'espace numérique, les grandes plateformes, c'est bien souvent des zones de non-droit. On fait des fois n'importe quoi. Ben ça peut plus durer. Denna principlösa syn på yttrandefrihet, där politisk styrning av det offentliga samtalet inte uppfattas vara ett problem så länge det tjänar ens egna intressen, går faktiskt hand i hand med de etablerade mediernas oförmåga att varsebli sin egen uppenbara ideologiska slagsida. Musk har genom sitt förvärv av Twitter nämligen köpt plattformen fri från institutionell byråkratisk kontroll. Och även om Musks hantering av yttrandefrihetsfrågan är långt ifrån perfekt, så är X just nu världens ojämförligt viktigaste arena för fri demokratisk debatt. Det är därför mycket talande att de etablerade medierna nu retirerar från X med hänvisning till plattformens tonläge och vikten av att inte legitimera hat och hot. I april 2023 lämnade Sveriges Radio Twitter eftersom man uppfattade plattformen som turbulent och menade att detta på sikt kan göra det svårare för dem att hantera desinformation. I september samma år lämnade Aftonbladet X eftersom man inte längre uppfattade sig vinna någonting på att vara där. Detta kallas ibland att få mothugg. Efter Trumps valseger lämnade även den brittiska vänstertidningen The Guardian X, som uppenbarligen inte hade haft några problem med att plattformens tidigare ledning utnyttjade sitt inflytande för demokraternas räkning, men som nu betraktar Musks inflytande som ett demokratiskt mycket stort problem. Strax därefter aviserade även Dagens Nyheter att man nu lämnar X för att man precis som The Guardian plötsligt upplever att plattformen kan påverkas av politiska intressen. Det är svårt att inte se alla dessa bombastiska sortier i skrattspegel eftersom ingen påverkas nämnvärt av enskilda mediers poster i sociala medier. För samtidigt som annonsörerna återvänder till den aktiva publiken på X är det närmast lite rörande att se både Dagens Nyheter och The Guardian halvhjärtat försöka göra reklam för små konkurrerande sociala medier med hårdare kontroll över vad som får lov att sägas. Syftet med denna video är inte att okritiskt hylla Elon Musk, utan att peka på ett medialt skifte. För etablerade medier som varken vill kännas vid sin ideologiska slagsida eller som tolererar att delta i forum där meningsmotståndare verkar på samma villkor som de själva, har nämligen inte längre förmågan att legitimera någonting alls. De har inte heller kapaciteten att styra vad folk läser eller vad folk tycker, och de kan absolut inte påverka valutgången genom att kalla sin motkandidat för Hitler. Anledningen till att de etablerade mediernas försök att förstå republikanerna har gett så magra resultat är
att de på ett djupare plan är ovilliga att acceptera vad valresultatet säger om dem själva. För dessa allt mer trängda etablerade medier kan nämligen inte släppa bilden av sig själva som demokratins försvarare. Och när de helt plötsligt finner sig själva omsprungna av nya medier uppfattas detta som ett angrepp på demokratin själv. Men de etablerade mediernas krav på reglering av sociala medier uttrycker inte omsorg om demokratin. Det uttrycker omsorg om deras egen makt och position i samhället med exakt samma argument som en gång användes för att förbjuda Gutenbergs tryckpress. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser yttrandefrihet vara viktigare än de etablerade mediernas makt. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.